Ser så ut. Går in först, måste backa. BPA service. Som numera heter Bravida då. Det lät bra. Ja, men du. Lite svåra. Igen. Det var våning. Två. Jag har gjort upp dit. Jag måste kolla vad fan det är. Jag får åka upp själv. Jag vill gå vidare, känner jag. Nej. Snabba takter. Oj. Oh my god, du vänta. Oh jävlar. Vänta. Så, gå ut. Tryck någon våning, annars så kommer den aldrig igång. Exakt. Efter en nödstopp då svarar den aldrig på utomhuskran. Därför måste jag skicka iväg, annars, annars fastnar den.
sitta och vänta. Va? Lite annorlunda i beteende har han. Jag ska inte åka. Inget bus då, tack. Oh.